vitklädda bortadräkterna då för LF Basket. LF som vi har sett en hel del här på TV10 under säsongen och som vi också kommer att följa en hel del, är ju ett av ligans intressantaste lag. Och Södertälje har ju varit utropstecknet så här långt. Ja, man startade basketligan i ett infernaliskt tempo och en effektivitet som vi kanske inte hade förväntat oss. Också ett försvarsspel som var oerhört intensivt. Lite tyngre nu den andra delen när man kanske mer spelar som vi hade förväntat oss. Så ändrar man om lite i första femman i Södertälje. Man startar med Alexander Wikner Norberg istället för Mantas Griskenas. Så man vill matcha upp storleken helt enkelt mot LF. Man har ju rätt att ändra i första femman fram till några minuter före uppkast. Tyron Levitt med bollen. Man försvarar ifrån Södertälje där man också ändrar i LFs startuppställning. Man startar inte med John Rosendahl utan med Johan Åkesson istället som ger matchens två första poäng. Så lite schackspel i kulissen. Ja, och så Nyström naturligtvis på Jonell Smith ska verkligen försöka vara som ett plåster på honom. Här har vi en viktig matchup. Willie Gallick mot de stora LF-spelarna. Han går på korgen den här gången, får med sig två poäng och ett bonuskast. Kanadensaren Willie Gallick. Ja, Gallick relativt rörlig tycker jag för sin storlek. När han får komma med högerarmen här ser han går runt försvarare Åkesson in till höger, in i mitten på banan. Gallick har ju varit ganska osynlig oftast i de matcherna vi har sett. En hårt arbetande forward men inte stuckit ut varken sig poängmässigt eller returtagarmässigt i de matcherna vi har gjort. Nej, han som Södertälje hade sina bästa stunder tidigt på säsongen. Här är också en väldigt intressant duell mellan Rudy Memba och Jonell Smith. Även om det är Gustav Nyström som är alltså defensivspecialist i LF som ska ta hand om Jonell Smith. Men det är inte lätt. Nej, inte när han får komma i fart på det öppna golvet. Ett spel som Södertälje gillar. Jag tror att Plania också... Plania, LF. Förlåt mig. Som man pratade om innan, vi spelar mer 5 mot 5. Martin Palmblad som har hamnat i en lite formsvacka runt jultid. Missar sitt första skott för kvällen. Bra, alltså Martin kommer in i mitten. Därifrån ska han naturligtvis göra poäng. Och vad Jonell Smith är bra på är det just att attackera och göra poäng ganska nära korgen trots sin ringa längd. Ja, han är ju ingen trepoängsskytt utan han gillar att attackera och komma på halvdistans. Just i det här läget och han hänger i luften, han har som flyt och han gör sina fjärde poäng redan. Och Gustav Nyström spelar ett helt okej försvar, är med hela vägen men sen i den sista sekunden så kan Jonell Smith hänga lite längre. Rudy Memba in till Johan Åkesson. Johan Åkesson musklar i två poäng. Han har gjort LFs samtliga så här långt i matchen. Han håller bollen högt där så att inte hjälpsidan får tag i den. Åkesson, bra gjort. Bra tempo i matchen inledningsvis. Dino Pita. Södertälje har gjort sig kända den här säsongen för att spela med stort hjärta. Aggressivt och med högt tempo. Tyron Levitt då, en mot en mot Alexander Wikner. Tyron Levitt går på korgen, får inte med sig två poäng men han får med sig en foul som drabbar Wikner Norberg, det är hans första givetvis. Levitt som också har dragits med en fotskada, rapporterar från LF-läget nu vara helt kurant från det. Även om han senast haltade av matchen med kramp, ska vara fit for fight här ikväll. Tyron Levitt som jag har pratat om tidigare från Alabama, gick på Alabama State. Har också då meriter från Österrike där Woodbury var och provspelade, också spelat i Portugal tidigare, 29 år gammal. Och så har han ju varit i Jämtland, i Östersund också. Mår nog bra att få sällskap vid sin sida. Ja, han tillsammans med många andra LF tror jag nog kommer att må bra om nu Terence Woodbury är den spelare man förväntar sig att han ska vara. Sällan har vi pratat upp en spelare som inte ens har beträtt en svensk basketarena, nämligen Terence Woodbury. Jonell Smith, offensiv foul, illegal, eller illegal, kanske inte otillåten screensättning av Willie Gallick. Det är hans första foul. Ja, vi ser att domaren bedömer att Gallick inte står still vid screenen. Gör sig lite bredare än vad axlarna tillåter. Skulle man kunna uttrycka det som jag. Rudy Memba mot Jonell Smith. Jonell Memba in till Åkesson. Åkesson med 6 poäng redan. Och sen Gallick passar rakt ut över sidlinjen. Vilken delikatessa Memba som driver igenom och bara släpper bollen till Åkesson.
speluppfattning som få denna trollkonstnär Memba från Brakplan. Åkesson dunkar ytterligare poäng. 8 poäng har han gjort i inledningen här. Ja, en spelare vi har tyckt ska prestera bättre. Det gör han ju här inledningsvis ikväll. Ja, med tanke på att han snittar 8 poäng per match och är uppe i 8 poäng redan när Adnan Chuk får sig en smäll. Är en viktig spelare för Södertälje. Ja, visst är han det. Från bakplan, guard som han är Adnan, så behöver han finnas där och hålla ihop spelet. Fallen var på Gustav Nyström då, hans första foul. Nej, förlåt, Johan Åkesson. Alexander Wikner Nordberg missar skottet. Han är framgångsrik i trepoängsskyttet mot 08 förra måndagen. Då kommer Rudy Memba i full fart mot Jonell Smith. Stannar och skjuter trepoängaren. Rudy Memba missar trepoängaren. Offensiv retur når inte. Eller den når Gustav Nyström. Men istället kommer Dino Pita. Men han når inte att ta hand om den så att säga. Adnan Chuk. Fin passning in till Willie Gallick. Som inte kan kapitalisera på den. Nej, den där behöver gå i. Bra passning. Gallick i bra position. Nyström letar efter Levet inside, hittar honom också som har Wikner på sig. Vi spelar en mot en mot honom. Då dubblar man eller byter på honom. Gallick istället då, men så spelar Pita lite grann på gränsen och beivras med faulen. Den kunde ha gått vilken väg som helst. Ja, jag tycker blåsningen är helt rätt. Den är väldigt sen dock. Skulle komma till första läget när Pita inte hinner med och stänga av mitten. Ser här i försvarsspelet, Pita går fram där. Ja. Gustav Nyström ut i LF Basket, inkommer Håkan Larsson istället. Memba slår Jonell Smith och går med vänsterhanden och lägger i sina två första poäng. Och ser till att det är en sexpoängsledning för gästande LF. Ja, hjälpförsvar från Södertälje inledningsvis fungerar inte alls. Nu är det alltså Rudy Memba som spelar försvar på Jonell Smith. Håkan Larsson på Adnan Chuk istället. Gallick. Gallick. Han måste utmana sin spelare en mot en. Gör det där rätt och hittar också Jonell Smith. Se vad viktigt det är att hela tiden göra sig farlig som Willie Gallick gjorde där. Och framförallt att röra sig utan boll. Jonell Smith räddar Gallick ur den situationen även fast han attackerar hårt. Memba. Kommer Gallick ut och hjälper till så det blir en kort dubbling på Rudy Memba. Då måste Gallick tillbaka till sin spelare Dino Pita. Bra försvarsspel. Tyron Levitt från kanten gör 2 poäng. Ja, den där gången bättre försvarsspel. Men bra anfallsspel också från LF. Tar sin tid. Hitta Levitt. Spelar med väldigt hög procent här inledningsvis. LF Basket. Jonell Smith med bollen då mot Rudy Memba. Gallick. Gallick, den här gången slår han Åkesson baseline och gör 2 poäng. Ja, sidledsrörelse från Åkesson. Kanske inte hans starkaste försvarsvapen. Och Gallick visar också att det är inte bara var man har fötterna placerade utan också hur man, var man har blicken någonstans som fintar Åkesson i det läget. Adnan Chuk. Smith. Wikner. Till Chuk. Springer man igenom anfallet. Skottklockan strax ner på 5 sekunder. Dino Pita som är en okej trepoängsskytt. Han måste hissa bollen där. Och så med 2 sekunder kvar på skottklockan så beivras Rudy Memba med sin första foul. Det var snack om flyta. Här hade Södertälje inte fått iväg ett bra skott. Vi hörde coach Kent inför matchen i omklädningsrummet prata om 5. Det var just det spel som...